Jag ska bestämma absolutbeloppet av z om jag vet att realdelen z är lika med roten ur 3 och imaginärdelen av z är lika med 3. Och då är det så här att Absolutbeloppet av talet z är detsamma som realdelen i kvadrat, alltså roten ur 3 i kvadrat adderat med imaginärdelen 3 i kvadrat och roten ur. Roten ur 3 i kvadrat det är 3. Och 3 i kvadrat det är 9. Och så sen ska jag ta roten ur. 3 adderat med 9 är 12. Så roten ur 12 är så svar. Absolutbeloppet av z är lika med roten ur 12.